Sveabolagets prydliga Brynhild ligger vid Skeppsbron. Det är söndag och fartyget ska snart avgå på sin direkta resa till Helsingfors. Utanför tullhuset hopar sig vid ett sådant tillfälle visiterat gods av alldeles speciell karaktär. Det är de otaliga paket med godsaker från Slaraffenlandet Sverige som resenärerna tar med sig på färden österut. Kaffe och socker och gryn och choklad och karameller. Vardagsnjutningar här, men lidelsefullt efterlängtade rariteter där borta vid resans mål. SF:s journalkamera gör sällskap med Brynhilds tungt lastade resenärer för en dagslång blixtvisit i Helsingfors. Att båten har ett gott kök har spritt sig ända till Mälarens svanfamiljer. Detta är annars sällsynta gäster vid Skeppsbron. Båten lägger ut, avståndet till kajen växer och därmed lossas repavspärrningarna. Vi är på väg mot Finland och håller tumme för gott fotograferingsväder imorgon. Men när vi går in i det trånga Baresund bortom Hangö är vädret grått och kamerafientligt. Kapten Dale bebådar Brynhilds ankomst till det längsta hålet. Farten slås ner. På bryggan står långlotsen Sikström och dirigerar Brynhilds väg genom den kinkiga passagen. Han har leden på sina fem fingrar. Ändå kallar vi just nu på lots. Vad kan det bero på? Jo, vi nalkas det av Ryssland arrenderade Porkala-området och genom det måste vi ha finsk lots. Sådana är nu en gång bestämmelserna. Brynhilds namn går i topp i form av fyra signalflaggor. Förste styrman Paulsson avlöses av andren Melin och vi packar ner kan, för i Porkala-vatten får man inte fotografera. Finskt vatten igen och möte med Broströms vikingaland som är på hemväg. Inte för egen maskin denna gång. Fartyget har stått på grund utanför Helsingfors, har ett stort provisoriskt tätat hål i botten och ska dockas i hemlandet. Sveaborg passeras. Nu är vi framme i Helsingfors. Det är väl denna utsikt som givit upphov till namnet Den vita staden. För dagen skulle vi vilja ändra vita till gråa. Vädret följer almanackan och månaden heter november. På Salutorget är kommersen i full gång. Fisk och grönsaker och höga priser. Här ligger svenska beskickningen i all sin kungligt gedigna glans. Faktum är att presidentens residens faller blixtbesökaren mindre i ögonen där det ligger strax bredvid. Kol är en begärlig och överkomlig handelsvara. De vitaminrika grönsakerna har varit Finland till stor välsignelse. Vilt finns också, men dyrbart för finnen. Fisken ligger bättre till. Vi är uppe vid före detta senatstorget, numera Stortorget. Ser slitna spårvagnar slänga förbi. På den väldiga platsen står Alexander den andres staty framför Storkyrkan, tidigare kallad Nikolajkyrkan. På torgets östra sida ligger inrikesministeriet. Byggnadens västliga avbild är universitetet och båda är verk av den ryske arkitekten Engel. Från toppen av trapporna får man en mäktig utblick över Stortorget som har det typiskt ryska torgdimensionerna. Det var uppför dessa trappor som den hatade guvernören Bobrikovs kosacker red till attack med sablarna i högsta hugg. Universitetets södra del fick under vinterkriget en fullträff men är nu helt reparerad. Så strövar vi omkring på esplanaden ett slag och stannar bland annat vid det av alla svenska turister kända Hotel Kent. Som förr står också Johan Ludvig Runeberg på sin plats i planteringen. Och de karaktäristiska hästdroskorna är alltjämt lika obesmittade av tidens tempo. Mera bråttom har man vid lunchtid på den affärsbetonade Alexandersgatan. Vad finns förresten i affärerna? En hel del, men inflationsspöket skjuter bakom priserna. Officiellt får man för en svensk tia 400 finmark, men på svarta börsen 1500. En kvinnlig kontorist vi träffade hade en månadslön på 2500 mark. Detta är ingenting för henne. Och de enkla leksakerna kostar också mycket, mycket pengar för en finne. Det var i Stockmans varuhus välbekanta skyltfönster vi tittade nu senast. Där utanför, i hörnet av Alexandersgatan och Mannerheimvägen, står smederna, vars sockel bär sår från kriget, eller krigerna, som finnen säger. Ännu djupare sår upptäcker man här och var.
Detta är vad som återstår av Gardeskasernen i närheten av södra hamnen. Och detta var en gång ryska legationen som i hastigheten också strök med. Den brann i 3,5 dygn. Släckningsverksamheten var inte alltför intensiv. Denna bild är inte betecknande för Finland av idag. Man sitter inte och gråter över sina bekymmer. Här är en scen som bättre återspeglar den bild vi fick av Finland år 1946. Från centrum av Helsingfors drog vi oss utåt Brunnsparken, diplomatstaden med grann utsikt över sommarrestaurangen Klippan och infarten med Sveaborg. Här föll många bomber, men återuppbyggnaden är i full gång. Ett arbetslag har haft surrogatkafferast. Det kvinnliga inslaget är starkt, även i ordets egentliga betydelse. Ni ser 60-åriga fru Normi hugga i för Finland. Och den synen ger också något av andan och viljan här borta just nu. Nya staden ut mot Tölö är helt nybyggd efter krigen. En prestation som verkar otrolig när den ses mot bakgrund av knappheten på byggnadsmaterial. Det är eftermiddag och över Hagnästorget i Helsingfors arbetarkvarter är folk på väg hem. Saknar ni inte ett inslag i gatubilden? Cyklarna? Just det. Man har inga gummiringar till det fortskaffningsmedlet. Ja, detta var vad vår kamera hann se så länge dagen räckte i Helsingfors under vårt korta besök. Att reportaget inte går helt i moll är Finlands egen förtjänst. Det finska folkets duktighet ger en ljus durklang som inte låter sig dränkas.